Rörelse 6 fram. Berätta om ditt program. Jag går musikal och då har vi dans och sång och kör och musikteori och teater. Det är väldigt mycket som man rör, men det är väldigt kul. Jag tycker att det är en väldigt bra skola. Det är väldigt välkommande. Det var det som jag tänkte på när jag först kom hit. Det är väldigt tryggt. Alla är väldigt, trevliga och snälla. Och även fast det är en väldigt stor skola så märker man inte av det så mycket eftersom man är med sin klass och med de som är i ens program. Vi har några teoretiska ämnen. Vi kanske har, idag till exempel, då har några sång och sen så har vi dans. Sen har vi engelska och sen har vi hörs musiklära. Så man blandar väldigt mycket teoretiskt och estet. Men det är skönt för man har ofta en estetisk lektion nästan varje dag. Så man kan dras bort lite från de teoretiska tråkiga ämnena. Jag tror att man måste tänka på att man måste inte vara perfekt inom alla de här kategorierna. För de som kommer hit är bra på olika saker. Så någon kanske är mycket bättre på teater men mycket sämre på sång. Och någon kanske är mycket bättre på dans och mycket sämre på teater. Så ja, jag tycker bara man ska göra sitt bästa och bara tänka att det är kul att försöka. Ja. Här inne brukar vi ha kör egentligen. Nu under corona så får vi använda ett annat rum för att vi ska kunna stå lite längre ifrån varandra. Men ja, annars har vi kör i den här kyrkan. Ja. Och här har vi lite bilder från gamla musikalklasser. Så här kan man säga 1996-99 och 99-02 och till 2008. Här är senaste. Det är treorna som slutade nyss. ES 17 nu så. Så det är jättekul, vi kommer också få en sån här tavla sen, ja. När vi slutar. Precis. Sen här i korridoren finns det jättemånga fler musikrum. Och där inne brukar det finnas fler instrument som typ trumset och gitarrer, baser och sånt där. Och sen så har vi också musikproduktionsrum där de som har musikproduktion håller till. Som vi också har tillgång till. Så går man musik eller musikal så har man tillgång till alla musikrum. Och vi i musikal har även tillgång till danssalen där nere. Som vi kan vara i. Jag tycker att det är väldigt, väldigt härliga lärare. Framförallt i estetämnena då. Som är de viktigaste liksom, på musikal. Jag tycker att det är väldigt... väldigt kul att få jobba med flera olika ämnen och flera olika estetiska ämnen och att sätta ihop dem liksom till ett och bra scheman och bra upplägg av lektionerna. Jag skulle säga att det viktigaste är att inte vara rädd för att söka, för det var jag i början och jag övervägde att inte söka alls för att jag tyckte antagningsprovet var så läskigt och jag trodde inte att jag var bra nog, men mitt viktigaste tips är bara att söka för att det kommer gå. Och även om antagningsproven är läskiga så är det väldigt värt det. Och man behöver inte vara jätteerfaren i alla ämnena för att komma in oftast. I said I love you.